Jag ska visa världen. Jag ska visa världen. Du har ett album under jorden. Rädda flaskor sprittar. Allting ligger fram på bordet. De här skulle bli klart. Sidan. Shit, yes. Fy fan. Det är så långt. Vad var Här är huvudpersonen, det är Jesus. Och det handlar om Jesus. Det låg och stod för våra synder. Det är han som är hjärtat av alla. Jag hoppas du läser Allbäck. Det här är livet, här finns livet. Ja, det är så vi hoppas du läser. Sen kan du läsa också om fotbollsgemenskapen om du vill. Och jag hoppas, gör allting för ungdomar, det är viktigt. Tack så mycket. Så tjena grabbar, lite atmosfär. Tjena, vem gjorde ball igen nu? Tony Garavet. Yes. Vem är han? Vem är assisterande? Var tog han vägen? Där är han. Abraham. Där är han. Malle, Tony, sitta. Ska vi byta kameran? Grabbar, Daniel hälsar er allihopa. Han säger kämpa nu sista matchen. Abo Masta för din skull. Det tar tid alltså. Det är jobbigt. Det finns plickan ut. Snyggt! Kom man, han sätter sig! Gå ihop! Gå ihop! Bra! Grattis! You are defeated today. Kärle grabbar, tack så mycket för en bra match. Tack själva. Syns templet. Grattis! Grattis! Bra spelat gubbar, Stefan. Bra spelat. Alla är nöjda. Kom igen grabbar, kom igen. Bort för att blanda in er. Blanda in er orange. Det känns, det känns. Kärle grabbarna. Templet! Let's go! Templet! Yeah.